Jag heter Abdullah och jag går till min 8 på läkarprogrammet. PBL för mig är självständighet, frihet, att man får läsa var man vill och man får bestämma hur man vill lägga upp studier och så. Första tiden så hade jag ingenting att jämföra med. Men jag tyckte om sättet att man har det här självständighet och så. Det var lite svårt i början. Och det var inte, jag är inte van med att jag ska välja vilken litteratur och så. Man brukar ha de här böckerna som man har i gymnasiet och så. Så det var lite annorlunda här. Du formulerar själv de behov av lärande du har utifrån din förförståelse och naturligtvis de mål som kursen har. Man får de här olika ämnen från lärare och man har frihet att läsa inom det här området på olika litteratur. Och man måste ha intresse för det, självklart. Men det är viktigt att också fråga ifall man inte förstår något. Och då får man hjälp också. Det är inte bara att man så här, känner sig lämnad eller så. Vi är olika hur vi uppfattar det eller hur lätt kan vi ta in information från olika källor. Och då, om jag har den här friheten att välja var vill jag läsa, liksom, vad ska jag ta informationen ifrån, så är det mycket lättare för mig att välja den litteraturen som passar mig bäst. Jag tyckte att det var utmanande på många olika sätt och då främst att man har inte så här tydliga riktlinjer och vad man ska läsa. Och vi har inte så här gemensam litteratur som ifall jag väljer en litteratur som ingen annan har, så är det lite svårt att veta om man har valt rätt. Men samtidigt, det var roligt att diskutera om det. Vi har basgrupper och då är man flera studenter som samlas och diskuterar ett fall som vi har läst under veckan. Och då ifall man kommer dit och har man olika källor så kan det är mer roligare att diskutera då. Och man lär sig mer att det finns olika perspektiv av samma ämne. Det brukar bli bättre när jag träffar min basgrupp och då där man diskuterar om vad man har läst. Och sen säger man att ja, men jag har läst rätt och jag är på rätt spår. Ja, det innebär framförallt alltså att vi har inte den katedrala lärande sättet att någon uppifrån alltså säger till studenterna vad de ska göra och vad de inte ska göra. Ibland alltså känns att läraren är en del av gruppen för att läraren kan sätta sig också i diskussionsprocessen, i diskussionerna, bolla fram och tillbaka. Det är inte bara så att läraren säger uppifrån nej, nu ska du göra det ena och den andra. Du får inte göra det ena och den andra. Och det är någonting som är, tycker jag, speciellt för PBL. I framtida yrket så har man mycket mer säkerhet och är man mycket mer, det är mycket mer lätt att söka information och att kolla på olika källor och att få rätt information helt enkelt. Den här andra PBL-principen handlar om att studenter och lärare är delägare i lärandet.
och att du som student därmed tillskrivs en förmåga att identifiera vad du redan kan och vad du behöver lära dig mer om utifrån kursens lärandemål och ämnesinnehåll. Det innebär att du som student, inom ramarna som sätts upp av lärare, har möjligheten att styra över ditt eget lärande. Det är inte läraren som bestämmer exakt i detalj vad du ska läsa. Och precis som Abdullah säger, ger det dig en frihet i studierna där du kan anpassa till exempel vilken litteratur du använder. Att arbeta på det här sättet gör också att det blir en ömsesidig flexibilitet och respekt mellan studenter och lärare. Vi samarbetar som de blivande kollegor vi är.